Kvällens konferensiärer, Emma Örtlund och Stefan Albrektsson. Oh. Välkomna till Funkisfestivalen 2023! Åh, vilket drag! Ja, verkligen, Stefan! Gud! Åh, tack, Stefan! Det känns så härligt att vara här i Halmstad. Ja, men visst är det härligt, Emma. Och det är så roligt att du ville komma till oss en gång till och jobba tillsammans med mig. Det är jättekul, Emma. Det är så klart, Stefan! Det är 2 år sedan vi jobbade ihop här i Halmstad. Ja, det är det. Men kommer du ihåg hur kallt det var då? Om jag gör 10 minusgrader, det var svinkallt. Precis. Och vi var tvungna att spela in alla bidrag utomhus i Norrkats park också. Ja, men nu ska vi inte prata om gamla tider. Nu står vi här och vi har precis öppnat Funkisfestivalen tillsammans igen! Juhu! Ja, det är helt otroligt! Jajamän! Och vi har redan hunnit lyssna på en låt. Det var Carolina Bjärnlid som vann i Halmstad förra året. Hon sjöng Sunday Morning. Ja. Och ikväll ska vi få höra 11 olika bidrag.
Och ibland blir det lite annan underhållning. Precis. Men innan vi börjar så måste vi nämna vårt suveräna husband kvart i åtta. En applåd! Vi ska nämna att ni gärna får lägga ut bilder under kvällen. Ja, och då använder ni hashtag funkisfest23, alltså hashtag funkisfest23 eller hashtag funkisfestivalen. Ja, om vi måste gå ut så finns det nödutgångar. Precis, ja. De är där. Och där. Precis. Men innan vi börjar så måste vi höra hur vår jury mår. Moa Engdahl och Oskar Reuter är på plats tillsammans med juryn. Och hur verkar de ha det? Är ni nervösa där nere? Ja, de ser ju lite nervösa här. Och det är ju ganska spännande för oss också, Moa, eller hur? Ja, det är roligt att vara här. Vilka är de här tre personerna, Moa? Det är Yvonne som startar Funkifestivalen i Sverige. Yvonne Boberg har vi här borta. Välkommen till Halmstad. Hur känns det att komma till den här bästkusten? Åh, fantastiskt. Jättefint start så här långt. Du är hjärtligt välkommen. Moa, du har en fråga. Vad är det bästa med Funkisfestivalen? Vad är det bästa med Funkisfestivalen? Det är energin, sångglädje, alla fantastiskt duktiga artister och att det finns en riktig festival för alla som finns inom våra verksamheter, inom målgruppen. En applåd för det, va? Ja, vi tycker också att det är fantastiskt att du startade Funkisfestivalen. Men vilken låt skulle du själv ha sjungit om du var med? Vilken fråga. Jag vill vara din Margareta. Mycket bra val. Nästa person är Martin. Har vi Martin Nilsson. Välkommen hit. Stort tack. Du är ju minnesmästare och både SM-guld och världsrekord i minne. Du var inte med. Du var inte med TV till Lang, riktig final. Hur var det? Det var helt fantastiskt och jag vet ju av den anledningen hur det känns att stå på den här scenen och bli bedömd och stå framför en jury. Så det känns extra skönt att få vara jury idag. Vi önskar dig lycka till med det. Men du, vilken publik var bäst egentligen hittills? Var det talangpubliken eller var det kanske publiken här i Halmstad Arena ikväll? Det är ett jättelätt val. Så här mycket lät aldrig talang. Jag var med under pandemin, det var 50 personer. Ni vinner. Och ni är från Halmstad. Ni vinner det. Bra jobbat publiken. Då har vi den sista jurymedlemmen. Har vi Gert Brussell. Du har tävlat Funkisfestivalen två gånger innan du länder du upp på scen. Längtar du upp på scen, Gert? Jag länger så det är klart om det. Ja, du vill också sjunga. Ja. Vi har hört att du gillar snö. Har du skottat någon snö i år? Jajamän. Ja. Och vad tycker du om snö? Jag gillar inte snö. Okej. Vad tycker du inte om snö? Tack Jorun, nu får ni gå och sätta er i publiken och bara njuta av kvällen. Över till Emma och Stefan. Och tack så jättemycket Moa och Oskar och tack så jättemycket till Jorun. Ja, det är inget lätt jobb det har. Nej, verkligen inte. Men ni i publiken kommer också få vara med och hjälpa att rösta med hjälp av menti.com. Och här kommer det en liten film. Martin, kan inte du berätta hur man gör sina röst här?
i Funkisfestivalen Halmstad 2023 menar du? Ja, precis. Ja. Först behöver man en smarttelefon med webbläsare. Mm. Och sen i pausen. När alla artister uppträtt. Ja, precis. I pausen, när alla artister har uppträtt. Då tar man koden till omröstningen. Och sen röstar man på den artist man vill ska vinna. Och man får koden i början av pausen. Och sen har man hela pausen på sig att rösta. Du glömde att säga att du ska gå in på adressen www.menti.com. Nej, det glömde jag inte alls. Jo, det gjorde du visst. Nej, för du avbröt mig innan jag hann prata klart. Jaha, förlåt. Va, det gör jag inte. Vem ska du rösta på? Det är hemligt. Yes. Som sagt, koden till Menti kommer ni få strax innan pausen. Men nu, kära publik, ska ni få höra bidrag nummer ett. Jajamän, det är Katarina Landberg. Och Katarina, ja, en applåd. Katarina har tävlat tidigare, men i år så satsar hon på att vinna. Ja, på fritiden bowlar hon gärna och hon säger att klotet väger en hel del. Ja. Och hon har en hälsning också till sin lillebror Erik, var du än är Erik. Håll tummarna för mig när du sitter i publiken på Halmstad Arena. Ja. Och plats på scenen för Katarina! Melodi nummer ett. Katarina Landberg vill ha dig. Jag har en känsla av att jag går till noll. Allt sitter på mig, bara väntar.
vilken perfekt start! Mm. Nu känner jag att vi är på gång nu, Emma. Eller hur? Ja, det känner jag med. Jajamän, eller hur? Ja. Tack, Katarina! Ja, verkligen. Men nu måste vi gå vidare till bidrag nummer 2. Det är Erik Westberg som också har tävlat tidigare. Ja, han jobbar på Patricks Hills dagliga verksamhet. Ja, och vet du, Emma, han gillar actionfilmer. Ja. Och hans dröm är att få spela in en sån film och bli en riktig actionstjärna. Vad häftigt! Ja, det är det. Ja. Han gillar att laga mat och ibland bakar han. Precis, och hans hälsning till publiken är: följ min YouTube-kanal. Där han heter Erik Westberg. Ja. Melodi nummer 2. Erik Westberg, The Ballad of Harry Warden. Once upon a time, on a sad Valentine, in a place no one knows any girl of mine, a legend began, every woman and man will always remember the time. And those who remain were never the same, you could see the fear in their eyes. Once every year, as a 14 drag near, there's a hush all over the town. For the legend they say on a Valentine's Day is a curse that live on. And no one will know as the years come and go of the horror from long time ago. For the years came and went, and everyone spent 14 in quiet regret. And those still lying are secret survives in the darkness and loons in the night. For legend they say on a Valentine's Day is a curse that live on and on. And no one will know as the years come and go of the horror a long time ago. In this little town where the 14 come from, there's a silence and fear in the air. Remember the morn that the legend was born, when the shock and the horror was there. For the legend they say on a Valentine's Day, it's a curse that live on and on. And no one will know as the years come and go of the horror from a long time ago. No one will know as the years come and go of the horror from a long time ago. Ja, det tycker jag vi gör. Kvart i åtta heter de. En applåd till. Bas och sång, Oskar Palm. På trummor, Xerxes André. Gitarr, Axel Andersson. Keyboard och sång, Mårten Holmberg. Och sång, Frida Bustamante. Och trumpet, Adam Sass. Trombon är Klara Larsson.
Och på saxofon har vi Edvin Ekman. Vilket gäng! Ja, verkligen! Ja. Men Funkisfestivalen är ju så mycket mer än bara musik. Vi har även en film från Festivalteatern som ska underhålla oss och presentera våra medarbetare. Nej, samarbetspartners heter det. Så det kommer här. Är det styrmål här? Nej! Bra, då ska vi försöka få liv i det här. Ja, vakna. Ja. Hur mår du? Bra. Se så här. Lite bättre. Är du lite bättre? Ja, men det var ju jättebra. Ni har varit sjukliga nästan ni gifte om er i våras. Ja, 10 dagar. Ja, det är alldeles för länge. Ja. Se så, då får ni resa er upp nu. Nu får det räcka med det här sjukliga. Jaha. Vad är det som försiggår här? Släpp! Sätt dig ner, min lilla gubbe. Han är inte sjuk. Han är visst sjuk. Nej. Du är ju jättesjuk. Ja. Hur mår du? Skitdåligt. Ja, det var det jag tänkte, min lilla snuttegubbe. Fryser du? Ja, lite. Ja, men då ska jag stoppa om dig. Åh, den här fjärrvärmen som hem har dragit in. Mm. Den är så fruktansvärt dålig. Nej. Jo. Nej. Det är rått och kallt här inne. Nej, Johan. Hems fjärrvärme är bra på alla sätt. Lokalt producerad energi som är både smart och smidig och bra för miljön. Håll snattran, eländiga husa. Älskling. Ja. Är du lite hostig? Nej. Jo, det. Jo. Ja, jag får höra. Oj, vad hostig han är. Dina lungor är förgiftade. Ja. Ni förstår, det är så mycket mögel här i den här våningen. HFAB sköter inte sina fastigheter. Nej, inte rensat avloppet. Nej, förmodligen inte. Nej. Det är fullt med mögel. Fy fan, det luktar. Usch. HFAB är den sämsta hyresvärden jag har varit med om. Men HFAB verkar så mån om att alla deras hyresgäster ska känna sig trygga och trivas i sina hem och sina bostadsområden. Sa jag inte åt Babette att knipa igen? Vi ska strax få besök, mitt lilla sockergryn. Ja. Ja, jag tror att du behöver lite medicin så du orkar med det. Jo. Ja, det ska du få. Jo. Jag ska hjälpa dig. Gapa stort, min älskling. Och så svälj. Åh, vi fan det smakar. Ja, men den gör gott i alla fall. Du ska få ett litet piller också. Ja. Nej, jag gillar inte såna, vet du. Nej, men det bryr jag mig inte om. Så. Hur känner du dig nu? Bättre. Nej, du känner dig sämre och sämre. Dåligt, dåligt. Ja, men vad bra. Eller jag menar, stackars dig. Här, funnit. Från Läsförsäkringen Halland är här. God dag, herr Honnette. God dag. Pallra er iväg. Er far och jag vill tala ensamma med herr Honnette. Det här vill jag höra. Kom. Vad är det? Det här. Här är min make, okay. Herr Willum Corneliusen. Okay. Han är tyvärr mycket sjuk. Men jag måste se om det är om det stämmer. Nej, det ska du inte göra. Du ska stå kvar här. Jaha. Det är hem och HFAB som har gjort honom sjuk. Fjärrvärme som inte fungerar. Mögel överallt i hela våningen. Är du säker? Både hem och HFAB att du har sjukt det. Helt säker, herr Honnette. Det jag vill be er om, herr Honnette. Vadå? Vi vill teckna en livförsäkring. Okej. Okay. Så att jag vet att jag klarar mig när min make går bort. Men det är en viktig sak som måste stå med. Vadå? Alla pengar
ska gå till mig. Ingenting till hans dotter. Det är märkligt. Varför det? Hon har förälskat sig i en cirkusclown och tänker rymma med honom. Och cirkusen. Jaså? Så kan ni hjälpa oss att upprätta en livförsäkring här hon ett. Men du måste läcka i din död. Ett läkarintyg? Intyg från HFAB och hem också? Ja. Ska det vara nödvändigt? Ja. Jag ordnar alla intyg. Kommer ni tillbaka i eftermiddag? Ja. Bra, då ses vi då. Adjö, herr Honnett. Adjö. Festivalteatern återkommer lite senare med fortsättning. Men nu ska vi få höra melodi nummer 3. Ja, det ska vi få göra. Det är Hanna Hjelmager som uppträder för första gången i Funkisfestivalen. Yes, och hon läser, ja, en applåd. Det är rätt. Hon läser hotell och restaurang och bageri på Sturegymnasiet. Ja, det gör hon. Och drömjobbet är att få jobba på café och lägga upp pålägg på frallor. Och favoritresan går till Spanien eller till Kanarieöarna där man kan bada i en pool. Ja, helt otroligt. Och hennes hälsning till er i publiken är att hon älskar er och att alla är unika på sitt egna sätt. Lika fast olika. Melodi nummer 3. Hanna Hjelmager, I See Fire. Shoot the sky through.
vilken jättebra låt, Hanna! Och vilka jättebra dansare vi har, Stefan! Ja, visst har vi det! Och det är Kulturskolans dansensemble som dansar bakom våra artister, och de kan få en applåd också. Ja! Men publiken då, har ni det bra? Ja! Juryn, var sitter juryn? Ja, men här, de sitter här. Har ni det bra? Ja! Härligt! Yes. Men nu ska vi få höra bidrag nummer 4. Jajamän! Det har blivit dags för en kille som har vunnit i Halmstad 2 gånger tidigare. Nämligen en som heter Per Andersson! Yes. Och Per, han jobbar på Humlans dagliga verksamhet med keramik och med att sy. Ja, och han tycker jättemycket om att fiska. Och förra sommaren fick han upp 4 stora fiskar. Helt otroligt. 4? Ja, visst. Ja, ja, ja. Ja, han gillar att äta fisk, men just de här 4 gav han till katten. Ja. Han hälsar till publiken att de ska vara glada och ha kul. Yes, så välkommen ut på scenen, Per! Oh. Melodi nummer 4. Per Andersson. I want to break free. I'm falling in love.
Det var en riktig klassiker alltså. Ja, det var det verkligen. Ja. Men nu undrar vi lite hur det är, hur stämningen är i Green Room. Moa och Oskar, hur har ni det? Ja. Ja, tack så mycket Stefan och Emma. Vi har det ju väldigt bra här i Green Room. Moa, ja, kan du beskriva hur stämningen är här så äter jag lite popcorn så länge? Ja, men gör det. Vi har det sitta bra här. Det finns mat och dryck, smink, allt möjligt. Och så har vi ju faktiskt Katarina Landberg här med oss. Hur kändes det att vara på scen? Katarina, hur kändes det att sjunga? Jag kommer vinna, jag vansar nu då! Får vi se! Publiken verkar ha väldigt roligt, så hur kändes det att stå där uppe med publiken? Du verkar tycka att det var så kul, va? Tror ni vi kan höra publiken härifrån? Publiken, kan ni jubla? Jubla! Vi hör er. Vad ska man tänka på när jag är artist? Har du några tips? Ja, men jag ska... Nu så ska de rösta på mig. Det var ett bra tips. Att jag är så jävla, men mina föräldrar kommer rösta på mig innan nyår. Min pappa sen Margareta. Säkert rösta i alla fall, dina föräldrar. Det är väldigt bra. Men tänk om en sån som jag skulle ställa mig på scenen ute. Vad ska jag tänka på, Katarina? Det kommer aldrig gå. Det kommer aldrig funka helt enkelt. Men du, lycka till Katarina. Och så vill vi bara säga, innan vi får gå vidare här så tar jag fram min telefon. Här ska vi ta en selfie. Men om man gör det så ska man ju komma ihåg att använda hashtag Funkisfest23 och Funkisfestivalen när ni lägger ut era bilder på sociala medier eller om man nu lägger ut bilderna. Och nu får vi se hur det går för festivalteatern i den tjusiga våningen. Är du med här? Nu tar vi en selfie. Moa, kommer du? Nej, du ska ta den. Du kör. Lägg av! Fröken Sissel, är ni orolig för er far? Ja. Vad tänker ni på? Han ska dö. Stemor döda far. Åh, du behöver inte oroa er. Ska fröken gå på cirkus idag? Sitta för Stenny och... Ni har ju sett alla föreställningar i veckan, så... Ja. Eller är det någonting mer som fröken tänker på? Nej, kanske. Tänker fröken på clownen Deppo från Aleppo kanske? Ja. Ni har ju talat så varmt om honom efter varje Deppo. Föreställning. Clownen Deppo. Herr Deppo, roligast clown du har sett. Det snyggaste. Men det är ju honom ni har fått alla rosor ifrån. Ni är förälskade honom, inte sant? Och han är förälskade er. Ja. Aldrig rymma. Lämna far ensam. Med Stimo. Självklart inte. Vad talar ni om? Deppo! Ja, det anade jag. Ni talar om den där hemska clownen Deppo igen. Du tänker visst inte på annat än honom. Jag tycker du kan gifta dig med clownen Deppo. Det blir en fin make åt en adelsfröken. Det skulle passa mig bra om du åker på turné med den där pajasen. Så snart din far är död vill jag nämligen att du flyttar ut. Doktor, finns ni här? Ut härifrån. Kom nu, gömmer vi oss. Kom. Doktor Kvistling. Så bra att ni kunde komma. Ja, jag kommer snabbare än vad man tror. Hur är det med maken? Han lever fortfarande. Funkar den medicinen i hjärtan? Oh ja, han blir sämre för varje dag. Så fort han är död får ni 100 riksdaler som tack för hjälpen. Det ser jag verkligen fram emot. Ni måste göra mig en tjänst, doktorn. Jaha, ja, och vad är det då?
Herr Honett från Länsförsäkringar vill tvunget ha ett läkarintyg på att min make är sjuk. Annars får jag inte teckna någon livförsäkring och då blir det inga pengar varken för er eller för mig. Det ordnar jag. Jag ska ta en titt på herr Cornelius sen. Är du vaken, herr Corneliusen? Ja, jag är vaken. Nej, det är du inte. Nej, jag sover. Nu ska vi faktiskt börja med en orderlåtning. Så kommer du upp till namn så kommer jag ge ett litet stick. Inte stick ihop, nej. Lille gullegubben, det kommer gå bra. Mm. Aj, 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 aj! Oh, fy fan, det svider nu på kåren! Det går bra, lille gubben. Ja. Då, Corneliusen, då ska vi köra till evenemang. Och nu, till det viktigaste av allt. Ni förstår, jag köper faktiskt en riktigt bra tjänst av Stenare Recycling. De har utmärkta tjänster för avfall och sopor för många olika branscher. Till exempel sjukvård. Stenare Recycling tar hand om alltihop. Jag är en behållare för vassa föremål och en för biologiska avfall. Efter den här behandlingen så finns det knappt något lik kvar i den här maken. Om du fortsätter ge den här medicinen så kommer han bara snart sila vidare. Jag kommer tillbaka om några timmar och så kommer jag med intyget vi pratar om. Tack och adjö, doktor Quisling. Tack och adjö. Ja, det är spännande. Ja. Men nu har vi kommit fram till bidrag nummer 5. Ja, det har vi. Det är Yvonne Lindblom som ska sjunga en låt av sin favoritartist, nämligen Caroline af Ugglas. Ja, och Yvonne älskar att sjunga och dansa. Och hennes favoritmat är pappas spaghetti och köttfärssås. Ja, det stämmer. Och hennes dröm är att starta ett band som består av drag queens. Hon själv är sångare och musikerna får helst vara killar som är klädda i kvinnokläder. Okej. Okay. Hon hälsar i alla fall till publiken att rösta på henne. Och om det är så att du sitter här nu och är drag queen och vill starta ett band, så kontakta Yvonne. Melodi nummer 5. Yvonne Lindblom. Snälla, snälla. Jag har gjort fel som har fått
Nu är det dags för Fredrik Johansson som ska sjunga bidrag nummer 6. Ja, och han gillar att lyssna på metall och rockmusik. Precis, och han gillar att röra på sig och gå ut på promenader. Ja, och Fredrik har vunnit i Halmstad en gång tidigare. Visst. Ja. Men han ska ändå göra ett nytt försök och den här gången med Breaking the Law. Ja, det är helt otroligt. Han lovar att han själv inte bryter mot lagen. Han är en snäll kille. Jajamän. Och Fredrik hälsar till publiken. Om ni gillar Judas Priest så rösta på Breaking the Law. Melodi nummer 6. Fredrik Jonsson. Breaking the Law. Gillar ni metan? Nu kör vi! Har fröken kommit på något sätt att rädda er far? Nej, tänk på något annat. Åh, ni tänker på clownen Deppo ifrån Aleppo. Så tråkigt att han nu kommer åka iväg med sin cirkus. Och ni har inte ens hunnit säga farväl. Fröken Cecil, clownen Deppo från Aleppo kommer här. Han är här. Släpp in honom nu. Fröken Cecil, jag var följande att träffa er.
Jan är ju här. Jag har en fråga till er. Musik, tack. Antingen försvinner jag för alltid. Oj! Eller så stannar jag hos er. Vill ni gifta med mig? Ja, tack. Är ni här? Usch! Det här är herr Loyal från HFAB och herr Famos från Hem. De har just avslutat sin inspektion av våningen. Det är utmärkt här i lägenheten. Det finns ingenting att lukta, dofta. Det spelar ingen roll. Det doftar någonting här. Ingenting. HFAB har fixat och ordnat för allting. Det var ju det, sa frun. Tighusa! Hur gick det för herr Famov? Ja, det gick alldeles utmärkt för mig också. Fjärrvärmen fungerar helt perfekt. Hem rycker ut när som helst på dygnet till alla kunder som behöver hjälp. Och, men här i lägenheten så är elementen varma, precis som de ska. Mm, exakt som jag sa. Håll snabbt, Rambabett. Mina herrar, jag skulle vilja tala ostört med er. Min make är förfärligt sjuk och kommer avlida inom kort. Och för att få teckna en livförsäkring så måste jag ha era intyg på att det är våningen som gör honom sjuk. Ni får naturligtvis en slant för besväret. Vad sägs om 100 riksdaler var? Försöker du muta av oss? Muta och muta. Det är mer som en liten bonus. Det kommer inte på frågan. Vi på Hem håller inte på med massa skumraskaffärer. HFAB. Ska vi aldrig göra så på HFAB. Adjö. Adjö. Vänta. Herr Famos. Herr Royal. Adjö. Adjö. Hon är monster. Hon är inte snäll. Dricker er far det här? Ja. Det är hans medicin. Jag var läkare innan jag flyttade från Aleppo. Det här är inte medicin. Det är gift. Han måste sluta och ta detta, annars så dör han. Vi måste avslöja fruns bluff. Har idé. Herrarna måste komma tillbaka. Kom nu, Deppo. Nu ska vi få lyssna på Nina Novik, melodi nummer 7. Ja, och på fritiden så spelar Nina teater i teatergruppen Stjärnan. Och hennes senaste roll där var som kung Herodes i Stjärnans julspel. Ja. Hon jobbar på Patrik Hills dagliga verksamhet. Och där har hon spelat detektiv i deras julkalender på sociala medier. Ja visst, hon älskar musik, tacos och snygga killar. Och du, Emma? Ja, jo, det gillar jag också. Snygga killar och tacos, vem gör inte det? Melodi nummer 7. Nina Novik. Johnny the Rocker. Fuck me.
Stefan. Det gör jag också, Emma. Ja. Den är så jätterockig. Ja. Men vi måste gå vidare, Emma. Ja. Med nästa artist och han som heter Erjan Nesirovski. Ja. Han går på Sturegymnasiet och hans favoritämne är matte. Ja, och Erjan, han brukar koda och så bygger han spel på fritiden som han sedan lägger ut på Roblox. Ja, och hans favoriträtt är lövbiff med pommes. Alltså det är ju skitgott alltså. Ja, det är gott. Nu så, när vi frågar honom om hans drömresa så säger han att han inte behöver åka bort på semester än. Eventuellt så kan han tänka sig att bo några dagar på hotell i Halmstad. Ja, det är inte fin skam det heller. Nej. Han hälsar till publiken att han är jätteglad för det som kommer och hejar på honom och stöttar honom. Melodi nummer 8 är Jan Nesirovski, Rolling in the Deep. There's a fire starting in my heart, reaching the fever pitch and swinging me out the door. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and tell me I've been an alley or shit. How I believe in every piece of you. Don't underestimate the things that I will be. There's a fire starting in my heart, reaching the fever pitch and stinging me out the door. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love breathless, I can't help it. We could have had it all, rolling in the deep. You had my heart inside of your head, and you paid a ton of hope to the beat. Baby, I have no story to be told. I don't want to be. Of your despair, make a home that there is my sure won't be shared. The scars of your love remind me of us, they keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they keep me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Sorrow into treasure gold. You make me bad and then it's which is what you saw. We could have had it all. We could have had it all. Yeah, it all. Could have had it all, rolling in the deep. You had my.
Tack så mycket! Tack Erjan, fantastiskt. Vi andra på publiken, hör ni oss där på andra sidan? Vi väntar, här kommer Moa. Moa var tvungen att se Erjan och dansa på scen. Jag har honom, han är så underbar. Här sitter vi, Moa, ja. Det är vi här med. Yvonne, sexiga Yvonne. Du har ju sjungit ganska mycket dina dagar, Yvonne, eller hur? Jag började när jag var 7 år. Och nu är hon gammeltant. Okej. Är ni med oss på andra sidan? Ja! Vem sätter mig i våld här? Okej. Vad tyckte du om publiken? De var helt underbara. Det var ju en lite sorglig låt du sjöng. Varför valde du just den? Carolina Mugglas, det är min husgudina. Det är sant. Har du några fler favoritartister? De måste leva. Wow! Har du träffat honom? Härligt. Tack, Yvonne. Lycka till. Över till er på scen. Varsågod, Emma och Stefan. Ja, så mysigt ni verkar ha det där i Green Room. Ja, verkligen. Det verkar ni verkligen ha. Och nu, gott folk, så kommer det en tjej som heter Tindra Nord. Ja! Och jag och Tindra, vi har funnit varandra jättebra som kompisar och vi har bytt mobilnummer med varandra så vi ska träffas och ses någon gång när jag är här i Halmstad. Precis, så kan det gå när man är på festival. Ja, det kan det göra. Man träffar kompisar. Ja. Men hon går i alla fall på Sturegymnasiet på Handelsprogrammet. Ja, det gör hon. Ja. Här ser jag skyltarna där, Tindra. Jajamän. Och Tindra älskar sushi. Och därför går drömresan till Japan. Och hon och jag har verkligen något gemensamt. Ja, precis. Ja. Och hon har valt en låt som heter Fingers Crossed. Och den handlar om lögner. Brukar du ljuga, Stefan? Ja, kanske någon liten vit lögn någon gång. Jaså, minsann. Ja, det säger även Tindra. En vit lögn, ibland. Ja, det var skönt att höra att man inte själv. Ja, precis. Hennes hälsning till publiken är att hon hoppas att ni får en riktigt trevlig kväll. Ja. Melodi nummer 9. Tindra Nord. Fingers crossed. Thank you.
mycket. Tack så jättemycket, Tindra. Det var jättefint. Ja, visst var det. Ja. Och nu, du Emma, är det dags för Funkisfestivalens yngsta deltagare som bara är 15 år gammal. Ja, det känns som det inte var länge sedan som jag var 15. Det känns som igår, tycker jag. Ja, i alla fall. Det är Sigge Johansson. Som ska sjunga en låt av Håkan Hellström. Ja, Sigge fanns där ute. Jajamän, det ser jag. Det är ett mycket bra namn. Det heter min systerson. Ja. Sigge, ja. Han går i nionde klass på Slottsjordskolan. Och på fritiden så går han både i dans och drama. Ja. Nej, det är helt otroligt. Hans stora dröm är att bli tv-kändis. Ja, och vet du vad, Emma? Han skulle vilja hålla ett eget program som har såna här talkort som vi har, vet du? Ja. Och så vill han skapa humor. Ja, det är helt otroligt. Ja, visst. Ja. Och till publiken hälsar han att han känner flera stycken av er. Sigge! Sigge! Melodi nummer 10. Sigge Johansson. För sent för Edelweiss. Du ser att kärleken aldrig var till för dig. Att du aldrig känt friden högt över trät och bänd. Och ser att den delar sig i kinden och blir hel igen bakom dig. Och varje mål är trasigt, räknar alltså lik natten lång. En gång och kanske älskar den. Spelar det någon roll? Nej, kanske ingen. Kanske alltid äntligen. Du säger, har du tändstickor? Ja, tillräckligt om du vill bränna ner Stockholm. Och har du virusnit så att det räcker att få hela fjärden full av sorgen. Allting är för sent. För sent för vin. För sent för kärlek. Ren som snö. I natt finns ingen väg tillbaks. Och du undrar vem som kysser henne nu. Och du undrar vem. Det är ont att veta, men lika ont att undra. Du säger, har du tändstickor? Ja, tillräckligt om du vill bränna ner Stockholm. Och har du vin och sprit så att det räcker att få hela fjärden full av sorgen. Allting är för sent för vin. För sent för kärlek, ren som snö. I natt finns ingen väg tillbaks, ingen alls. För sent för Edelweiss. Ingen alls.
Lyssnar hon på radio eller går på promenader? Och om Sofia åker på semester så vill hon helst till Liseberg. Och där åker hon flumride eller tekoppar. Ja. och hon ska sjunga Chattla Chattla av favoriterna Samir och Viktor. Ja. Jajamän. Idag. Ja. Och till publiken hälsar hon helt enkelt att ni ska rösta på henne. Ja. Och varsågod Sofia! Melodi nummer 11. Sofia Haglund. Chattla chattla. Jag vill inte ha dig.
Oj, oj, oj. Vilken avslutning. Vi har hört 11 suveräna bidrag. Ja, verkligen helt otroligt. Det blir inte lätt att rösta alltså. Nej, det kommer inte bli rätt. För nu är det dags för juryn att prata med varandra. Och för er i publiken att plocka fram mobiltelefonerna och gå in på menti.com. Så menti.com. Och koden som ni ska knappa in är 87 05 40 15. Så 87 05 401 5. Och verkar det svårt så får ni fråga grannen om hjälp. Och kom ihåg att ni bara får rösta på en person. Ja, och här kommer en liten sammanfattning av alla bidrag. Varsågoda. Melodi nummer 1. Katarina Landberg vill ha dig. Melodi nummer 2. Erik Westberg, The Ballad of Harry Warden. Melodi nummer 3. Hanna Hjelmager, I See Fire. Melodi nummer 4. Per Andersson, I Want to Break Free. Melodi nummer 5. Yvonne Lindblom, Snälla, snälla. Melodi nummer 6. Fredrik Jonsson, Breaking the Law. Melodi nummer 7. Nina Novik, Johnny the Rocker. Melodi nummer 8. Erjan Lesirovski, Rolling in the Deep. Melodi nummer 9. Tindra Nord, Fingers Crossed. Melodi nummer 10. Sigge Johansson, För sent för Edelweiss. Melodi nummer 11. Sofia Haglund, Shuffla Shuffla. Ja, fantastiskt. Ja. Och nu är det faktiskt 30 minuters paus, kära publik. Och röstningen är öppen i hela pausen. Ja, det är den. Så det är bara att rösta på allihopa. Och passa gärna på att gå ut och köpa fika om ni vill. Och det finns också mycket annat att titta på där ute. Precis. Och ute i foajén så finns det en utställning med våra olika samarbetspartners. Så vi ses efter pausen.